Bostadsprojekten Storingstrand och Espenäs är platserna där bekvämlighet och naturskön miljö möts. Här växer nya hem av blandad karaktär fram med mucken strand, böljande blomsträngar och rogivande natur, precis utanför husknuten. Här byggs också en ny förskola, samtidigt som mataffär, gym och handelsområde finns på gångavstånd. Och med Karlskoga centrum bara en cykeltur bort. Mitt i centrala Karlskoga hittar du Aggerudsvikarna, ett av länets absolut häftigaste bostadsprojekt. Här finns attraktiva bostäder på strandtomter där varje bostad har egen brygga i direkt anslutning till huset. Möt morgonsolens strålar samtidigt som du avnjuter din första kopp kaffe och får en helt otrolig start på dagen. Näset i Karlskoga är en plats som uppskattas av många, med fina promenadstråk och härliga badplatser. Här hittar du bland annat vår häftiga aktivitetspark, en plats med äventyr för hela familjen. Och vårt soldäck där du kan sitta och njuta med en vacker vy över Möcken. Här finns även uthyrningsplatser för båtar med möjlighet för gäster att lägga till. Med andra ord, det här är en plats för alla. Sandviksbadet är en av våra populäraste badstränder för hela familjen. Med en stor och fin sandstrand med möjlighet till skugga och sol ligger Sandviksbadet fint belägen längs med Möcken i vår östra del av staden. Det är en långgrund badplats med gott om plats för hela familjen eller kompisgänget. Här finns även stora gräsytor, discgolfbana, beachvolleyplan och promenadstråk för dig som gillar att vara lite mer aktiv. Här på Badhusplan anordnas varje år Karlskogafesten, en av sommarens höjdpunkter. Här samlas besökare i alla åldrar vid Möckens strand för att fira sommaren tillsammans. En gratis musikfest med ett stort engagemang från Karlskogas näringsliv, dit alla är välkomna. Ett annat arrangemang är Karlskoga Pride, som välkomnar invånare och besökare till en färgsprakande familjefest i kärlekens tecken. Firandet bjuder in till fritt deltagande för alla åldrar och består av en färgfylld parad och en mötesplats med aktiviteter i Ekmansdalen. Karlskoga kommun tillsammans med näringslivet skapar ett engagemang för allas rätt att vara den man är och älska vem man vill. Karlskoga är av tradition en motorstad. Kommunen tillsammans med ett välmående näringsliv skapar varje år Motorsportsveckan, en folkfest för alla. En stad med stark framtidstro, där innovation och livskvalitet går hand i hand. Det är livet i Karlskoga. Välkommen hit, välkommen hem.